Tjena, John Anderberg och alla andra som kollar nu på Facebook. Tack så jättemycket för den här nomineringen som alla har fått. Jag blev verkligen jättesmickrad. Det är verkligen svårt att svepa ett glas öl. Och jag garvar ihjäl mig varje gång jag kollar på sådana klipp. Jag tyckte du skötte dig utmärkt, John. Du bara svepte så kul. Nej, skämt åsido. Jag vill inte vara en hater. Men jag tycker att det är riktig waste att bara filma när man dricker. Så jag, alla ni som tror att jag ska dricka en öl nu. Nej, jag kommer istället nominera tre andra som ska göra detta jag ska göra nu. Och jag ska göra en sexa. Men det är inget svårt egentligen så. Om man gillar att gå ut i skogen och springa och allt sånt så fixar man det. 10 chins, 20 armhävningar, 30 sit-ups, 40 upphopp. I 50 sekunder planka och 60 sekunder sitta mot ett träd. Nu kör jag. Får ni se vilka som jag nominerar här. Jag var 10. Fyrtio upphopp.
Det är också nominerat. Och sitter bilarna runt och varför går det bilar? Fyra stycken. Nej, det tycker inte jag. Då nominerar jag fyra. Detta är en utmaning. Inte dricka en plats. Så.